Tjenare, tjenare! Nu ska vi ta en låt som heter Först så går det uppåt. Och vi ska ta oss uppåt på den här kunskapsstegen. Nu börjar vi med lös sträng här, E. Då kör vi. 3, 4. Passande text som låter så här. 3, 4. Först så går det uppåt. Sen så går det neråt. Sen så går det upp och sen så är det stopp. Ja visst! Nu får du träna riktigt mycket på den här melodin, för då blir du bra på den. Ha det bra! Hej då!